Ok, så får jag spya. Då tittar jag på händerna då. Och jag suttar där, det går händerna då. Nu har vi vant, men Björn syska händerna upp här. Nu går den ner. Så hårt, så ljus. Julius, jag har det tyska för att lära bötterna hos man tänder och jobbar sig. Du är inte öppet som minnas hos mönkje. Till att kvittera. Sjöra vackra jula tjär tänder jordskinne uta. Oj! Hittar du, hittar du? Så tänder jag pinnen nu? Jag bär upp pinnen där, tajam. Men varst du fjär? Okej. Nu vill jag fylla alla sista fel, okej? Alla sista fel, okej? Okej, pinnen och stjärnorna. Ja. Och pejka pjärna mot sig. Jag pejka pjärna mot sig. Okej, 1, 2, 3, stjärna värka jävla tjär. Tänka ljusen med ojka. Tack så mycket.